Maestro Fridhemsplan. Maestro Fridhemsplan. Och Jim. Jim. Du får väl ta en ny jacka. Du har varit erbjuden att få en ny jacka. Då tackar du nej. Eller hur? Ja. Nej. Det är trevligt. Ja, vad säger du? Hjälpa till så vi kommer in här. En jättehimla kropp. Ta kort på cyklisten. Det är det nästan. Ja. Har du varit inne i riksdagen någon gång? Ja, så är det. Jag kommer inte ihåg allt det. Nej, det är sant. Var det mest i skolan då? Eller? Ja. Var det spännande tyckte du? Ja. Före någon tråkig debatt eller? Nej. Gick Du bara bara titta? kollar upp. Jaha, det var inte någon debatt då? Nej. Nej, nu så är det ingen debatt. Det var bara en massa ord. Alla politikerna håller på. Du skulle nog kunna säga. Oj, så va. Och var bor nu? Så här. Var bor statsministern nu då, Jimmy? Kommer du ihåg det? Där borta. Just det, man får renovera. Där borta bor han, Maestro. Alltså, inte just nu. Du håller på att renovera så han ska väldigt finare. Ja. Väldigt fint. Det är så fint här. Ja, jag tror inte det är någon skitrenovering de gör. Ja. Bra. Your sandwich. Oh. With Sweet. toilet.